Ja, välkomna tillbaka till Placera TV och denna härliga fredag. Idag har vi ett kärt återseende, Nathalie Falkman från Swedbank Robur. Välkommen tillbaka. Tack Jesper. Kul att ha dig här igen. Kul att få komma. Ja. Du har precis kommit hem från USA. Ja. Och jag tänkte att vi skulle lyssna lite grann på vad du har sagt. Du har tagit dem på pulsen, träffat massa bolag. Berätta, vad gjorde du där? Eller vad var temat för den här resan? Ja, jag var i Chicago nästan en hel vecka förra veckan och träffade en massa amerikanska industribolag. Och fokus var verkstad. Så det var mest verkstadsbolag, lite teknikbolag. Väldigt spännande. Stora som små. Superaktuellt med tanke på den konjunkturoron som åtminstone vi har haft under början av Absolut. Hösten. Det var ett viktigt tema. Ja. Jag tänkte att vi gör så här, att vi ser det här som att du presenterar någon form av enkät på intrycken från bolagen. Alla bolagsbesöken. Och så får du liksom ge intrycken och vad de säger. Och så avslutar vi med ett par exempel på bolag. Ja, men det var bra. Vi börjar med den här ältandet i handelskonflikten som aldrig får ett slut. Det går liksom upp och ner och det är jättesvårt för oss utomstående som sitter här i Sverige nästan få grepp om det lite grann. Hur har det påverkat de amerikanska bolagen om vi börjar där? Det var ett väldigt viktigt tema som många återkom till. Även de bolag som är väldigt fokuserade på den inhemska marknaden påverkas ju också. Och absolut flera röda trådar där som bolagen lyfter fram. Den ena som jag tänkte var en ganska intressant negativ effekt är att de bolag som inte bara är USA-fokuserade utan även finns i Asien. Jag tycker att det finns rätt tydliga tendenser på att de tappar marknadsandelar. Okay. Och den främsta effekten av det tror jag inte är tariffer utan att kinesiska kunder i större utsträckning föredrar lokala leverantörer. Och alternativa leverantörer som inte tillhör USA och som finns i andra regioner än USA. Ett större bolag som jag träffade berättade att de inte längre blir inbjudna till att delta i tenders i Kina. Aha, så pass. Och det finns flera sådana anekdoter och berättelser som alla pekar på att vissa amerikanska bolag verkar tappa marknadsandelar och få sin marknadsposition försvagad. Innebär det då också att europeiska bolag som konkurrerar med amerikanska bolag på den kinesiska marknaden kanske har lite upper hand då? Ja, jag har försökt samla ihop lite statistik på det. Det har kanske pågått de senaste 2-3 kvartalen så det kanske inte går att se som man eller generalisera överlag. Men absolut, jag tycker det finns absolut sådana tendenser att industribolag som är europeiska och asiatiska vinner marknadsandelar på bekostnad av amerikaner. Okay. Sen var det en annan negativ effekt som lyftes fram och det är att kunderna till industribolag är väldigt avvaktande vad gäller investeringar. Och det här tycker jag är ett tema som finns också som bolag i Europa och i Asien pratar om. Det är för grumligt helt enkelt just nu. Man vet inte vad man ska förlägga sin fabrik. Man vet inte hur mycket ska man utöka kapaciteten. Och ett bolag kallar det för beslutsförlamning vad gäller kapitalinvesteringar. Decision paralysis. Det lät så allvarligt på engelska. För att det här, det liksom vi får proppen ur och att människor börjar våga investera. Är det liksom att vi får den här fas 1 i handelsavtalet eller krävs det mera konkreta resultat? Jag tror att kanske vissa investeringar måste till. Man kanske avvaktar med beslutet men det är så länge man kan avvakta. Så vissa beslut kan absolut lättare att tas om den första fasen godkänns. Men andra beslut kanske dröjer för just den tillväxten som många bolag återkom till den är inte så stark just nu som man kanske hade hoppats. Så att vissa kapacitetsutökningar kanske ligger på is under längre tid. Och då kom vi in på det här med konjunkturen. Vi hade ju en situation i början av hösten, sen sommaren, då vi hade en väldigt stor konjunkturoro. Vi hade inverterade yieldkurvor och allmänt oroligt på räntemarknaden. Och sen känns det som det har avtagit lite grann. Vad säger de amerikanska bolagen om, vad är deras bild av vad vi är någonstans i konjunkturen? Ja, man kan först säga att de flesta man träffade, organiska tillväxten för dem, eller för de flesta har varit relativt svaga de senaste kvartalen. Men jag skulle ändå säga att alla jag träffade
ändå verkar tro att det här är en ganska normal, en ganska mild konjunkturnedgång. Så än så länge var det ingen som pratade om någon djup svacka. Och det känns ju som arbetsmarknaden känns ju fortfarande stark. Exakt, ja. Det här är ju bolagens absolut topp ett problem som de fortsätter ha. Det är att få tag på arbetskraft. Vilket rimmar ganska, ja. Vilket rimmar ganska illa med recession. Precis, ja. Och jag tror verkligen inte, om man vågar sticka ut hakan, att den här väldigt tajta arbetsmarknaden och en konsument som mår ganska bra, att det skulle vara förenligt med en djupare recession. Men sen var det ganska intressant, det var bara ett enda bolag under hela min resa den veckan i USA som vågade ge sin syn på 2020. Okay. De andra tyckte att det var rätt för intransparent, så det är ingen som vågade gissa på nästa år. De som vågade gissa på 2020, hur såg deras utsikter ut? Ja, både de som vågade gissa och sen när man pratar lite mer med bolagen så förstår man att de förväntar sig ändå en viss förbättring i början på nästa år. Okay. Åtminstone sekventiell, alltså kvartal över kvartal. Ja. Och sen blir det lättare jämförelsetal. Men det är ju ändå ingen som förväntar sig en V-formad efterfrågestuds. Utan man ser en stabilisering och sen hoppas man på en viss förbättring. Och det låter ungefär som det ligger i linje med den allmänna konsensusbilden över konjunkturförloppet. Att vi får kanske ett, två kvartal till som är lite lättare och sen en svag förbättring. En svag förbättring, ja. Precis. Och där kan man ju säga att lagernedragningarna som bidrar absolut till den här negativa effekten eller negativa utvecklingen på tillväxten, de började ju i Q2 och Q3 i år, så att man får ju lättare jämförelsetal senare på året nästa år. Spännande. Du hade också en lista på tre återkommande teman för de här bolagen. Ja. Och det är de här. Det är förvärv, aktieåterköp och innovation. Och när det gäller förvärv så misstänker jag att det har en koppling till att många bolag ser en svagare organisk underliggande tillväxt. Att det här är komplementet där man gör det här. Och man vill inte sluta växa för det, utan man vill fortsätta växa. Så att många bolag lyfter fram att de vill växa via förvärv. Och därför låg fokus hos många bolag på att berätta på att de har starka kassaflöden. Mm. För har man starka kassaflöden så kan man både förvärva och man kan fortsätta köpa tillbaka sina egna aktier. Ja. Och på det sättet hjälper tillväxten i vinsten per aktie, vilket amerikanska bolag är fokuserade på. Och sen innovation och vikten av innovation, speciellt i det här läget nu. Det är innovation som bolagen ser som den viktigaste och centrala komponenten för att förbättra sina marknadspositioner och vinna marknadsandelar. Priser är väldigt viktigt för att man är osäker på volymerna och därför blir innovation väldigt viktig för att behålla den här positiva priskomponenten i försäljningstillväxten. Okay. Så innovation går igenom egentligen hela framtidsbilden och förhoppningen. Jag får återgå till det här med förvärv. Jag är personligen lite förvånad att vi inte har sett ännu fler förvärv och sammanslagningar under de här senaste åren. Vi har haft så låg ränta. Det har givetvis förekommit massa affärer. Men kan man räkna med, nu har ju centralbanken i USA Fed sänkt räntan, men de långa räntorna börjar stiga lite grann. Konjunkturen ser bra ut. Men tror du att vi kommer, baserat på det du hörde i USA, att vi kommer få se flera affärer nästa år? Jag tror ändå att de flesta fokuserar på lite mindre bolt-on som man kallar för. Och anledningen till det är att priserna på förvärvsobjekt eller de som eventuellt är beredda att sälja har inte kommit ner. Och avkastningskraven på de bolag som vill förvärva har inte heller kommit ner. Så att egentligen verkar det som att man har litet gap där och inte så lätt att komma överens alltid om pris. Så därför är det ändå många bolag som försöker köpa mindre bolag, man försöker utnyttja sina långsiktiga relationer med peers i sektorerna och försöker köpa till billigare nivåer än man själv handlas på. Det är en ganska viktig ändå. Så flera bolt-on, man ska inte förvänta sig några många stora förvärv. Jag tror inte många fler vad vi har idag. Sen en annan intressant iakttagelse från mötena, det är tydliga skillnader mellan amerikanska bolag och europeiska bolag. Och då hade du, nu ska vi säga, de här tre. Hållbarhet, staten är jag kallad, du ska förklara det lite mer. Och så det här du nämnde också, aktieägarvärde. Hållbarhet är ju jätteintressant, för det är i princip det enda vi pratar om i Europa. Varenda bolag, varenda fond vill lyfta fram hållbarhet som en viktig aspekt. Men
Det är ingenting ni snackade om på möten i USA. Och jag skulle nästan kunna säga att det är lite chockerande hur lite amerikanska bolag pratar hållbarhet. Det var några bolag som gjorde vattenreningsprodukter. De pratade om hållbarhet och sina avtryck. Men i stort sett ingen annan. Mm. Så att det är en jättestor skillnad mellan europeiska, asiatiska och amerikanska bolag. Men när ni frågar om de här frågorna, är de liksom lyfter dem på armarna och är frågor... De verkar inte se förvånade över att de ställer frågan, eller? De brukar först säga att det är en fråga som återkommer för de europeiska investerare. Så det verkar inte som det finns något tryck från de amerikanska investerarna. Och så verkar inte heller att bolagen ser det som någon större konkurrensfördel. Att ha mer hållbara processer, mer hållbara produkter. Och det finns inte heller, verkar i alla fall inte finnas någon större tryck från kunder och inte heller från regulatorer. Så man tittar på i USA. I USA, precis. Nu pratar amerikanska bolag. Och så att tittar man på elektriska bilar till exempel så ligger USA efter både Europa och Asien på den utvecklingen. Men vad tror du? Tror du att det är rimligt att anta att det här kommer bli en större fråga i USA i takt med att konkurrenter och kunder utanför USA ställer högre krav på det? Att de måste börja fokusera mer på det? Absolut. Det är en global trend alla gånger. Så att det här kommer komma till dem också. Det kommer, men det kommer kanske i mycket långsammare takt vad man hade förväntat sig. Sen hade vi då här, jag kallar det lite fult bara för staten, men det handlar ju om kontrakt från offentliga myndigheter, precis, federala myndigheter och så vidare. Berätta lite, för känslan är ändå att i Europa så sitter vi närmare staten och har mer respekt för det. Men här menar du att det här är en viktig marknad? Det här är en viktig kommersiell marknad för många bolag. Och det är en skillnad tycker jag när man pratar med verkstadsbolag här hemma eller i Asien eller USA. I USA så är den federala staten, alla dessa federala organisationer, delstatliga organisationer, militären, armén är en väldigt viktig och väldigt attraktiv kund för industribolag och serva. Mm. Och det är också en växande marknad så att det är många som vill gärna leverera och vara leverantör till de olika statliga enheterna. Är det ett tecken också på att USA har kommit längre med finansiella stimulanser? Vi pratar ju om finanspolitik och penningpolitik och det finns ju överallt en efterfrågan på mer finanspolitik. För så jag menar att USA, där pumpas det in pengar för att stimulera. Det finns mycket likviditet. Kan det vara liksom en sån följd att det investeras mycket mer i USA relativt i Europa vad gäller infrastruktur eller... Sen har ju de ett helt annat försvar givetvis. Att det, ja, precis. Det kanske är framförallt där det kommer ifrån. Det är mycket försvar, mycket armé, mycket säkerhet, mycket mjukvara till de olika statliga organisationerna. Så att, jag vet inte om det finns en direkt koppling till med finanspolitiken. Men definitivt har de här organisationerna väldigt stora budgetar att spendera. Och de vill också ofta ligga i framkant vad gäller produkter de köper, mjukvaran de köper, hårdvaran. Så att man utvecklar mycket för staten med statens pengar. Och kan ha en positiv synergieffekt också utanför de statliga kunderna. Sen hade vi det här med, du nämnde förut det här med återköp och aktieägarvärde. Är det så att, det är väl ingen hemlighet, att amerikanska bolag är betydligt mer fokuserade på de här frågorna än vad europeiska ledningar? Absolut. Och får incitament därifrån också? Precis. Och det är en... Om man ska generalisera lite utan att ha gjort någon jättestatistisk undersökning. Så absolut, det här känns att ledningarna i USAs, deras incitament är betydligt mer kopplade till en positiv utveckling i aktieägarvärdet. Och det gör ju också att de ledningarna är mer öppna till att förändra sina verksamheter. Så att man köper men man säljer också. Så det är ganska många avyttringar som sker samtidigt. Det finns en risk, absolut, att de blir det. Det är ju många tal om kvartalsekonomi, absolut. Men samtidigt så är också, sitter de kanske mer i samma båt som aktieägare. Och man blir inte gift med sin verksamhet. Och man ser vad är för och nackdelar hela tiden. Man omvärderar sin verksamhet oftare. Men sen har vi också aktieåterköp. Ja. Så att de är ju mer pigga på att köpa tillbaka sina aktier och lyfta vinsten per aktie. Och sen en annan positiv aspekt aktieägarvärde är att man tittar på den på avkastning på kapital och inte bara på vinsten. Så det tycker jag är egentligen en positiv effekt av det också. Så slutsatsen då, om du innan du åkte och när du kom hem, är du mer optimistisk
Hade du en mörkare bild när du åkte eller fick du en bekräftad den bild du hade? Eller känner du, nej men det här är nog inte så illa som man befarade eller det är bättre än vad jag trodde? Eller? Ja, men det var, jag tycker det var ändå intressant att höra att bolagen ser en stabilisering och det är överlag. Jag tycker det var roligt att se att många bolag fortsätter generera väldigt starka kassaflöden. Alltså då blir det en större förtroende de kan växa med förvärv också. Att tillväxten den, överlag behöver inte komma ner så mycket. Och sen att man ändå inte ser den här nära förestående svackan. Utan det är fortfarande de problem man har är inte riktigt förenliga. Det skulle vara en djup recession. Utan det här kan vara en mild normal konjunkturnedgång som ska vara i 3-4 kvartal. Okay. Intressant. Jag tänkte att vi skulle avsluta med att du får nämna ett par bolag som du gillar. Det ena är det här, det heter Poolcorp. Ja. Tillverkar... Ja, får inte avslöja, jag tänkte så här, precis. Eller vi måste bara, avslöja i och för sig. Men, jag misstänkte med tanke på namnet att de håller på med... Visst är det roligt att man kan gissa sig till... Gått jättestarkt. Det har gått jättestarkt. Ja. Och som sagt, det här är Poolcorp. Det går, precis som du sa, det är swimming pools. Just det. Hemmamarknaden i USA. Och utöver att det är en distributör. Så utöver att distribuera och sälja swimming pools så säljer de också alla pooltillbehör. Just det. Mm. Så det är vattenfiltrar, pumpar, kemikalier, belysningar, allt möjligt. De har väldigt stark ledning, haft en otroligt stark historisk exekuering av sin strategi. Det kan man väl se på även bara i år, men de hade tagit precis en längre kurskrav eller lite liknande. Men de har också en väldigt attraktiv affärsmodell och en väldigt stark marknadsposition. Ja. De är 10 gånger större än sin närmaste konkurrent i USA. De är kapitallätta och 60% av deras intäkter är återkommande intäkter, vilket gör att, och den här kapitallättheten som jag pratar om som positivt många bolag är, gör att deras avkastningskapital blir över 25% investerat kapital. Och du vet bara så här med aktieägarvärde och så vidare. Ja, precis. Avkastning på eget kapital är väl 2-3 gånger över investerat kapital. Så det här är ett jättespännande bolag. Som verkligen har helt rätt affärsmodell. Market cap 8 miljarder tycker jag. 8 miljarder, precis. Och de tror jag en försäljning på 5 miljarder. Och nu pratar vi dollar. Men hög värdering också. Hög värdering, absolut. Och de har, hade väldigt starkt kvartal nu senast. Alla stjärnor stod rätt. Hade dessutom bra väder på sina pooler. Men det här är... man ska vara tålmodig och vänta på kanske en liten svaghet. Men annars är det någonting som man kan äga under väldigt lång tid. Men även om det är väldigt mycket återkommande intäkter. Är det inte ändå ett bolag som är beroende av att den amerikanska konsumenten mår bra? Ja, det som är... bra. Vilket den gör just nu. Absolut. Och det, de har 60% återkommande intäkter så har de ungefär 15% service på pooler. Ja. Så det är den resterande delen som är de nya poolbeställningar. Eller swimming pool beställningarna. Vilket innebär att ju mer högre installerad bas man har desto mer säljer man av de återkommande intäkterna. För när man väl byggt en pool så måste man serva den. Och det är därför jag tror att även i en konjunkturell nedgång så kommer den delen som återkommande inte behöva gå ner egentligen någonting. Okay. Däremot nya pooler kommer ju gå ner och det gjorde de även förra 08-09. Så om vi går tillbaka till de här temana, de är inte fullt så konjunktur... känsliga som man kanske tack kan vare tro. Sin installerade eller installerade baser på de har definitivt aktieägarfokus. Ja. Hur är det med förvärv då? Är det någonting som man bör göra? Du sa att de redan är så stora och jämfört med nummer två. De köper lite men det är nog inte deras huvudfokus utan de lyckas växa organiskt. De tar in flera distributörer, för det här är distributör, så de tar in flera leverantörer för att distribuera, så på det sättet kan de växa. De behöver liksom inte växa sin marknad genom att köpa konkurrerande bolag? De köper, precis, utan de kan addera, eftersom de är så otroligt attraktiv distributör att arbeta med, så kan de lägga till sitt produktflora. Och de växte med, vad var det, 10-11% tror jag? Precis. Sen har vi ett helt annat bolag, Roper Technologies heter de, om jag förkortar det lite grann. Också en aktie som har gått bra. Berätta lite mer om dem. Ja, de är lite svårare att gissa sig till vad de gör. Precis. Robert vill jag gärna kalla dem, men det funkar inte. Ja, Robert sysslar med, med det är ett diversifierat industri
bolag. Så ja. Det de gör är att de designar, distribuerar och säljer en mängd olika komponenter, hårdvara och mjukvara. Mm. 50% av det de säljer är mjukvara. Deras fokus, som jag tycker är väldigt intressant, är att de ska vara den självklara ledaren i små, små nischer. Okay. Vilket gör att fördelen med att befinna sig i små nischer är att konkurrensen är lägre i de nischerna. De stora aktörerna är inte riktigt intresserade att gå in i de här små nischerna, för de kommer aldrig få den skala de behöver. Det gör också att Roper kan ha en väldigt nära relation till sina kunder. De anpassar ofta produkterna till kundernas behov, och de kan ta väldigt bra betalt för det. Så lönsamheten i det här bolaget är väldigt högt. Sen är det också bolag med väldigt stark management. Både Pool och Rope är det. Men det som är intressant, de har 45 olika enheter och alla de enheterna har egna P&L-ansvar. Okay. Så det är väldigt decentraliserad struktur, organisatorisk struktur. Så det är som små entreprenörer som driver sina bolag. Och sen är det fokus på aktieägarvärde, väldigt starkt fokus på kassaflöde och avkastning på investerat kapital som är kassaflödesbaserat. Så ett väldigt jag fick känslan när jag läste igenom det här lite kort att de har ganska många kunder också mot stat och myndigheter. Stämmer det? Det stämmer, men de är otroligt diversifierade. Så du kan hitta både sådana, men du kan hitta mat, läkemedel, transport. Så att det här är väldigt diversifierad industri. Vad är det för tillväxt i sånt här bolag? Senaste kvartalet så var de över 10%, 11% om jag kommer ihåg rätt. Och det är sen lite mer än vad de brukar ligga på årsbasis? Eller? Absolut, det var 8% organisk tillväxt, så det var en ganska bra tillväxt. Och de brukar, just på tal om förvärv, så brukar de växa 50% organiskt, 50% förvärv. Och därför blir det väldigt viktigt att ha de här bra kassaflödena så att man kan fortsätta förvärva. Så två bolag som passar ganska bra in på de teman och som du nämnde tidigare. Mm. Spännande. Vad kul. Vad blir nästa resa? Nästa resa, det blir London. London, okej. Lite mer i Europa nu. Ja. Mm. Det är i och för sig intressant vad som händer där borta. Absolut. Brexit och hela den soppan. Ja. Jag ser fram emot att du kommer tillbaka och pratar om andra regioner. Du behövde snacka Kina förra gången när du var här. Just det, nu USA. Med min kollega Patrik Näslund. Ja. Precis, då var vi i Hongkong och Kina. Ja. Och där händer grejer. Det är nästan så ni inte åka dit något. Absolut, det kommer jag också. Ja, för min skull så kan vi prata om det här sen. Ja, så kommer vi tillbaka vi två. Tusen tack Nathalie. Tack för att du kom. Tack så mycket Jesper. Tack för att ni har tittat. Tack.